Så var det dags igen för en härlig bärs. En härlig sommardag. Eller är det vår? Nej, det är sommar för fan. Kolla vädret. Helt sjukt. Vi har något från Örebro Brygghus. Det är deras tryout-serie. Och just den här heter Quake IPA Voss DDH. Och Quake-gästen, den är ju lättfruktig. Ta fram lite apelsin tycker jag ibland. Ska vi se om den finns med i den här trevliga ölen från Örebro Brygghus. Kostar 44,90. Det är ju premiumpris nästan tycker jag. Hittills har jag tyckt att tryouts har varit okej. Deras saison var väldigt syrlig. Saison ska ju vara syrlig. Men jag fick bara in citron och lime och örter. Det borde finnas lite mer tycker jag. Så att den fick inte så bra betyg. Men deras IPA var rätt bra. Och nu ska vi testa deras Quake IPA. Så orange burk. Så jäkla skönt väder. Så helt sjukt. Så öppnar vi. Häll upp. Okej, det är en ljus IPA. En ljus hazy IPA. Man är nästan sugen på att åka till stan och dricka bärs. Det var jäkligt mycket sediment i den här. För jag har skakat den här burken för en 10 minuter sedan. Och jag ser fortfarande att det är sediment kvar i. Så att jag rekommenderar att ni skakar burken. Så ser den ut. Ett finger på en vit skumkrona. Vi har små bubblor, medelstora och stora bubblor, medelkolsyrad till högkolsyra skulle jag säga. Ser medelkolsyrad ut. Ja, fin gul hazy färg. Cred för det. De har lyckats få in färgen väldigt bra och själva... de ser bra ut i ögonen. Vi tar det ofta. Just det, de har två olika humlesorter i den här. Ska jag kolla vilka det var. De har Jarillo-humle och Sabro. Om vi ska börja med Jarillo-humle. Alltså både amerikanska humlen. Men Jarillo, den använder man mycket till pale ale och belgiska öl. Och saison. Och Sabro, det är också amerikansk humle. Det tar också fram de här citrus-stenfrukterna. Men den är lite unik. Det är det att den kan ta fram lite kokosnoter. Krämiga kokosnoter. Det jag känner är den här. Det är någon mild. Det kan vara lite... Det är lite lätt apelsin. Men den har kokos. Den har lite kokos. Den doftar milkshake-aktigt. Väldigt lätta, subtila toner. Testa att göra en så här. Jag kan nästan få in lite meloner. Någonting mer mild, så här en mild... Mild. Någonting gräddigt. Blommigt. Alltså det doftar ju jättetrevligt. Det doftar lätta friska toner. Så vi kör. Skål. Mycket sol här ska man ha. Solbrillorna på sig. Ja. Jo, men den här är ju... Alltså, den är ju bra. Den är lätt till medelfyllig. Lätt till medelfyllig. Den är inte riktigt där än som medelfyllig. Men den är mer mitt emellan där. Lagom baska.
Så samma sak där i mitten där och lätt till lagom. Mer lagom, medelbäsk. Jättelite sötma, väldigt lite sötma. Hög kolsyra som pushar upp smakerna i gommen. Du får lätt apelsin och nektarinsmak i den här. Jag tänker mig att det är gästen som drar fram den. Den känns dubbelt parhumlad. De skriver att på Untappd att det är en dubbelt parhumlad. Man känner det för att smaken blir lite mer grön. Man känner mera humle. Alltså den är kvar längre i munnen. Du känner med den här att du som suger lite på en humlekotte. Väldigt grönt, lite mer granbar, lite mer åt det hållet. Den kan bli lite torr också. Däremot är den inte stickig. Den är inte dank. Och det borde den vara när den är dubbelt torrhumlad, tycker jag. Det är min preferens att jag vill ha en stickig jävel. När den här brygg då? Står ju inte. Bäst före 04.03. Det är nästan ett år framåt. Alltså, jag är lite emot det där. Det borde vara högst ett halvår. För nejper alltså. Det är nästan egentligen högst 3 månader. Sen så försvinner mycket kvalitet. Kvallen försvinner. Den går ner. Så ett halvår tycker jag man ska lägga på sina öl. Men i alla fall, vi har lite ananas, vi har lite citrus, lite lime. Det finns en liten lätt kokosdoft. Men den hänger inte med riktigt i smaken, utan däremot får du lite mer gräddighet som hänger med i smaken. Det är väldigt lätta toner i den här ölen. Och jag har märkt att The Tryouts har väldigt lätta toner i deras öl. Även om de torrhumlar som de skriver, så tycker jag att det är väldigt lätta toner. Jag tycker det är nice. Det är gott. Det passar jättebra till mat och sådär. Den är god. Vad ska jag säga? Den är god. Nu får jag in lite mer citrustoner. Den är lite, det finns en liten lime, lite citron där. Den har en liten, den är en liten, en syrligare IPA skulle man vilja säga. En bara lite grann, lite åt det hållet liksom. Sen finns det de här sötare IPA:erna, fruktigare IPA:erna. Den här är mer lite åt det syrligare hållet, lite mer syrligare bär, lite mer syra av citron, lime, lite fläderblommor, lite möjligtvis kokosen. Den är inte syrlig, men den är lite gräddig att den tar fram, backar upp de andra syrliga tonerna lite. För det får inte bara vara syrligt, det måste finnas lite sötma, lite fruktighet. Och jag känner ju lite apelsin också. Möjligtvis att det finns lite apelsinskal i den här. Den är god, måste jag säga. Men priset, 45 spänn. Jag kan säga så här att det finns faktiskt bättre där ute. Det finns bättre kvejk-ipor. Jag har druckit från Stigbergets också, så här kvejk-ipa. Jag kommer inte ihåg vad den hette, men det var en kvejk-ipa. Den kostade liksom under 40 spänn, typ 38 eller 36. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Så när jag druckit flasköl med kvejk-ipa, kvejk-gäst. I den här kvallen liksom, i den här kvaliteten, så runt 30 spänn. Så den här är lite dyr för stilen tycker jag. Den är, det känns som att kvejk-gäst, ta inte det här fel. Det känns som att kvejk-gäst, det är svårt att göra, misslyckas med den. Fast det är klart man kan misslyckas med, men den känns som att det är en lättare humle, eller lättare gäst att använda. Men den gör ju också ölen lite simplare, lite tråkigare. Jag tycker om London Fog-gästen, den som Apex använder, för den är ju, alltså den passar så fucking bra i nejpor. Och det här är mer en IPA då, men det, ska, det ser ju som en New England, eller hur? Så vad fan? Skriver IPA Farmhouse? De skriver IPA Farmhouse. Men det kan stämma. Det här är ingen New England. Det här är en IPA Farmhouse. Men då så. Men då förstår jag. Systembolaget skriver India Pale Ale.
Fast Antap säger IPA Farmhouse. Ja, men då kan jag förstå. För Farmhouse är lite syrligare. Farmhouse är lite syrligare. Så som Saison är väldigt syrlig. Farmhouse har en syrlighetstouch med lite... Men den har också lite så här, för det är därför den är så lätt. Det är därför den är så lättsam. Men fortfarande, Farmhouse öl ska inte kosta 45 spänn tycker jag. Den är god. Men jag kommer sätta en 3,5 på den. Så det är ändå väl godkänt. Det är en bra öl, måste jag säga. Det är en bra öl. Jag föredrar den här istället för deras Saison. Deras Saison var alldeles för... Alltså det knöt sig i magen på ett annat sätt. Den här är helt okej. Den är väl godkänt öl. Så den får en 3,5. Skulle kunna rekommendera den här för folk som vill ha en lättare IPA. Med lite syrligare toner. Skön bäska. Ingen sötma alls överhuvudtaget. Bra sommaröl. Bra mouthfeel. Bra släkttörstare helt enkelt. En skön bärs i solen. Så ja. Det var allt för mig. Ni får ha en fortsatt trevlig söndag, så ses vi på måndag. Ha det bra. Hej då.